Hannelo! Ist nicht. Bin kort. Han la väl nyss en smoke från... Sight. Johan! Där står jag! Woo! Vilken jävla match! Ja. En anka! Bra där! Nice. Du kan gå B. Du hinner precis, tror jag. Ja, men han kommer ju höra detta och kan vara där. Gott om tid. Du vågar planta här, alltså. Han hinner inte vara nere än. Nice. Alltså, wow, vilken runda du gör! Wow! Ali hot. En är pit! Du har mål. Ge mig en Aka! Nej! Nice. Yes. Ah! Nice! Oj, helvete! Träffar inte honom. En är B. Jag hackar. Gå in B nu, gubbar. Gå in B. Det är nog clear. Bra att jag sa nu. Var är bomben? Mitt. Är den uppe eller ner? Vet du det? Den uppe, den är i mitt liksom. Jag flashar nu. Oh, en är hål. Oh, jävlar. En är hål. Nej, CT. Det här tar vi då. Åh, oh, vad fint ni spelar. Vänta. Adam. Bra, gudda! Vilken retake! Vi har hela A. Nicka och Micke på B också. Bomben? Ja, jag tror. Jävlar. Kör alla kniv nu, eller? Vi har bomb på A. Så kan folk komma ner till A och hjälpa mig med bomben? Jag snickar bakom. Jag stannar ner så går. Nice, Nicke. Alltså, va? Det är ju vackert. Fick han kniv, eller? Ja. Nicke, perfekt runda att avsluta med. Ja, oh, Nicke med en quad. Och jag med en kniv. Tack och hej. Smoke flash. Oj, oj, oj. Nej. Bra smokat. Han var ju bara säker på att du var bakom smoken. Oh, en dinkad B, Alling. Du kan nog ta honom med AB. Jag kommer upp på mid nu. Ja, jag springer upp mot A. Ja. Bomb där. Han B där. Vi har AB. En till på A-site. Oh, oh. Disco.
Bakom sajt. Ja! Oj, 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 vad bra info! Bomb B. Kommer monster. Visst är det ganska långt. Nej. Vad gör han? Han hade 5 sekunder. Han kommer pusha kort och han kommer bli ägd den här gången. Så är det va? Det var inte han. Åh, oh, han står här. Jag står bakom lådan. Nu måste väl B vara clear eller? 3 entries. Ja, jag langar bomben. Nu ser det fan clear ut. En heaven. Men det är smokat. Hell, fast han dog kanske. Yes. Jag vill isa. Sista är heaven. Nej, han är vatten. Fan, jag kollar på mappen. Han är riktig. Ja, bra. Det är nöjde is. Han hade inte kunnat isa. Ja, vi gör inte så. Jag kan inte han. Fy fan, vad snyggt! Oh, det hade varit sjukt om man var så big brain och bara vände sig om. Oh. Fall tillbaka på det här. Eller? Pam, vad snyggt! Sista är A-site, tror jag. Eller A-ramp. Last A-ramp. Tror jag. I think so. Maybe not. Grymt, gubbar. Wow. Jag fick en quad, gubbar. Bra i. Nej, jag såg inte ens. Sista hörn. Det var han fan. Herregud. Lazyd! Den här mannen alltså. Lazyd! Ja, han gick ut mitt. Nära B. Han går väl lång eller? Jävlar vad ni skjuter! Vad händer? Vad händer? Men du får inte ha den Lazyd, vad gör du? Oj. Vad har bomb? Kyrka tror jag. Du får ta Ila igen, Isa igen. Nej, inte kyrka. Han har stuckit igen. Utan bomb i så fall. Nej! Allting, Isa inte. Ja, precis, vi lämnade till dig. Ja. Back to back, Isas. Kom igen.
Han är här! Han kom bort. Tror vi har han alltså. Han är fastlåst. Men dö. Dö! Hejdå. Oh my god. 2 rundor, 10-0. Kan jag titta här eller? Nej, den AV kanske. Håller han hus? Coffins. Var har vi den sista? Vet jag. Oj, oj, oj. Oj. Sticka den då! Woo! Oj, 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 oj. Fyran är ju redan. Ja, ja. Det är galen. Bra jobbat, bingo! Bra jobbat, läck! Wow. Oj, oj, oj. Jag spelar faktiskt roll den rundan. Och jag är på scoreboarden för första gången. Du gjorde jobbet alltså. Jag fick aldrig en bomb. En pit, ja. Bomben ligger typ där också. Åh, oh, jag fick honom. Ja, det var sista mot Arch. Arch. Åh, oh, vad nice! Gubbar, vad fint. Bra. Ah, oh. Jag måste ta sån här. Ja. Bra. Nej! Bra plant för dig. Ja, jag vet, han bliffar nu dock. Nej, ah, det är fint. Men det är sjukt bra ändå. Ja, gud. Den här. En tunnel. Jag kommer kort. Jag måste skynda mig. Ja, jag har släppt B för övrigt. Smyger de släppt då så... B. Om de smyger så kan de vara på B-site. Jaha. De går in B. Nej. Hill, du kollar från heaven. Ja, vad gött. Jävlar vad rädd jag är. Okay. Nej, jag tror de är... Åh, oh, shit, de kanske bara har en. Kanske, inte confirmed. Rätt dött. Här var de. Vackert.